Tack så mycket, Nils-Erik. Oj, det var väldigt högt det här. Okej. Ja, mitt namn är Lotta Eriksson och jag är huvudsekreterare och ansvarig för Smers kansli. Jag har jobbat i rådet sedan 2002 och genteknik och genförändring av människan, det är en fråga som jag har arbetat med ända sedan så länge jag har arbetat för rådet. Och rådet har arbetat med frågan sedan 1985. Jag tänkte berätta lite kort om rådets pågående projekt och nämna lite om vad rådet har gjort tidigare. Hösten 2019 så fattade rådet beslut om projektet genetisk integritet. Och namnet anspelar på lagen om genetisk integritet och en utredning som gav ett betänkande redan 1984 som också bar namnet genetisk integritet. Och rådet beslutade då att belysa genteknikområdet brett under den kommande mandatperioden. Ska vi se om jag får fram nästa slide. Projektet genetisk integritet innefattar flera olika delar. I den första delen har rådet koncentrerat sig då på att analysera förändringar av det mänskliga genomet. Och vi håller för närvarande på att ta fram en rapport om genetisk genredigering. En annan del av projektet handlar om att göra en uppföljning av kunskapsläget vad gäller mitokondriebyte där rådet kom med rapport 2013. Nästa slide, tack. Övriga delar av projektet berör bland annat genetiska analyser inom hälso- och sjukvården, genetiska analyser utanför hälso- och sjukvården och hantering av genetisk information. Där rådet följer upp tidigare arbeten i relation till den tekniska utvecklingen. Nästa slide, tack. Och nu då till dagens ämne, vårt pågående projekt. Som jag sa tidigare så håller vi på att ta fram en rapport om somatisk och ärftlig genredigering. Syftet är att ge en beskrivning av kunskapsläget, regelverk. Vi kommer ge en internationell utblick och en analys av de etiska aspekterna. Och målet är att det här arbetet ska utgöra underlag för kommande reglering och praxis men även vara ett underlag för fortsatt samhällsdiskussion. Rådet har tillsatt en arbetsgrupp och i arbetsgruppen så har vi ledamöter, det är Mikael Anefur, Lina Nordqvist och Dag Larsson. Malena Ransch satt i arbetsgruppen tidigare men avgick från rådet, så hon satt till och med i juni. Vi har även sakkunniga i rådet, Nils-Erik Salin som ni har hört, Titti Mattsson och Lilas Ali. Och från sekretariatet så är det jag och Mikael Lövtrupp. Vi har även gett i uppdrag till Santa Slokenberg som ni kommer att höra senare idag som har gjort en översikt över regelverket och hon kommer att berätta mer om det några föredrag framåt. Och det är inte bara arbetsgruppen som bereder frågan utan frågan är ju uppe på varje sammanträde och har så varit nu sedan både 2020 och 2021. Så arbetsgruppen bereder frågorna, sen tas den upp till rådet för diskussion i hela rådet. Och för att säga någonting om hur rådet arbetar olika steg i den här beredningen så tänkte jag berätta lite kort om att vi har gjort en omfattande litteraturgenomgång. Vi har medverkat på ett flertal seminarium både internationellt och nationellt. Vi har anordnat två runda bordsamtal och ja, den här gången ser ju förutsättningarna lite annorlunda ut än under tidigare beredningar så många av de här mötena har skett digitalt. Så vi har anordnat två digitala rundabordssamtal. Ett där både medicinare, samhällsvetare och humanister har deltagit. Och ett annat där vi har träffat ett stort antal patientföreträdare, alltså företrädare för olika patientorganisationer. Vi har även träffat företrädare från olika myndigheter. Vi har haft kontakt med företrädare från olika nationella etikråd. Och vi har även inbjudit experter till hearings på rådets interna möten.
I början av projektet så träffade vi en forskargrupp i Lund som är knutna till något som heter Pufendorf-institutet, CRISPR Ideas. Och de hade under åren 2019-2020 analyserat just CRISPR-Cas9. Så de träffade vi i början av projektet. Och Anna Tunnelid som är här idag var en av dem som ingick i det. En annan spännande, ett spännande evenemang som jag deltog på som egenskap av expert och representant från rådets sekretariat var en medborgardialog som ägde rum i Stockholm våren, eller ja, tidig vår, det var januari-februari 2020, så anordnade organisationen Vetenskap och allmänhet en medborgardialog under två heldagar. Och den dialogen anordnas inom något som kallas Open Science. Det är ett EU-finansierat projekt. Och då var det slumpmässigt utvalda personer från allmänheten, ett 60-tal personer som under två heldagar diskuterade genredigering. Och utkomsten av det arbetet kan ni hitta på Vetenskap och allmänhets hemsida. Och vi kommer även skriva lite om det i den kommande rapporten. Och här nu senast i den här salen, bara för några veckor sedan, så träffade vi ett stort antal ungdomar från Tumba gymnasium och Järfälla gymnasium. Dessförinnan så träffade vi ungdomar på gymnasieskolan Spyken i Lund. Och jag tänkte säga bara någonting kort om så här, ja, varför träffar rådet ungdomar? Ja, 2012 så beslutade rådet att rådet borde öppna upp dialogerna eller diskussionerna lite mer. Och då hade vi ett stort projekt om assisterad befruktning. Och med tanke på att det är ungdomarna, de är ju de som kommer mest beröras av den framtida regleringen, så fann rådet det angeläget att starta ungdomsdialoger. Och 2013, då var det inte tillåtet med assisterad befruktning för ensamstående, embryodonation med mera. Så det var liksom starten, och sedan dess har vi anordnat ungdomsdialoger inom de största av rådets projekt. Jag tänkte bara nämna någonting kort om att rådet har arbetat länge med de här frågorna. CRISPR-Cas9 upptäckte, men de kom med sin första publikation 2012. Det kommer vi säkert få höra mer om senare idag. Och då publicerade rådet en smer kommenterar. Vi anordnade även en konferens i riksdagen tillsammans med RIF och Gentekniknämnden. Och sen hade vi haft två etiksamtal under Almedalsveckan på temat CRISPR. Etikdagen 2017 handlade delvis om genredigering. Och i en skrivelse till regeringen 2018 så tog vi också upp tekniken. Jag vet inte, ni känner säkert alla till att det har fötts två tvillingar som har genredigerats för att vara motståndskraftiga mot HIV. Och i samband med att det annonserades 2018 så kom rådet ut med ett uttalande. Och nu ska jag inte bli mer långrandig eftersom vi ligger lite efter i tiden. Men jag vill även säga att rådet sedan dess start har haft flera evenemang aktiviteter kring möjligheten att förändra det mänskliga genomet och de etiska aspekterna. Anordnat olika hearings, anordnat både egna seminarier och större seminarier, och även utkommit med ett flertal remissyttranden. Det är väldigt spännande att läsa de här gamla skrifterna som tillkom för 20-30 år sedan. Frågorna som är aktuella nu är lika aktuella idag. Tack för ordet.